Jo, det bästa med Skärholmen det är att det finns allting här. Det är nära till affären, nära till Storshopcentrum, nära till vad heter det, IKEA och alla de här. Vad heter den där platsen som vi brukar gå? Heron City, ja. Och sen bakom här har vi skogen, strand och liksom. Det är jättefint. Alltså man kan hitta allt vad man vill köpa också. Och lugn också kan man få om man går till de här områdena, stranden till exempel, så att säga. Och sen, det är mycket som är bra. Kyrkan ligger här också, så som är också jättebra. Och sen är det mångfalden liksom. Det finns alla möjliga människor här. Alla har liksom olika språk och sådär. Kulturer, ja. Okay. Det bästa med Skärholmen är Elim Skärholmen, kyrkan som vi är med i. Ja, det bästa här i Skärholmen är att här man träffar kompisar, landsmannen. Man pratar om fotboll, man diskuterar om politik och det finns mycket att umgås med folk här. Man träffar folk med olika kultur. Vi har villiga grönsaker på torget, en stor galleri. Det är väldigt attraktivt här. Det bästa med Skärholmen är torget. Det är billiga varor här och det är populärt. Det bästa med Skärholmen på senare tid är de här utegymmen som har kommit upp i, till exempel motionsspåret. Det är 17 det bästa någon har gjort för mina skattepengar någon gång. Ja, det bästa med Skärholmen är att man kan promenera hit ifrån Bredäng och gå och titta i centrum. Här finns ju utbud för allting. Känns jättebra. Finns massor att välja på. Det bästa med Skärholmen är shoppingcentret och det bästa med shoppingcentret är att det finns många butiker att handla på. Det bästa med Skärholmen är att man känner sig hemma och man känner alla här, så det är ganska tryggt. Jag tycker att det bästa med Skärholmen är vår närhet till både natur, kultur och service. Vi har ett av Stockholms största centrum, ett av Stockholms största naturreservat och vi har en helt egen stadsteaterscen. Och ha en fortsatt bra dag. Det är